Hejsan, jag tänkte spela in de här experimenten från labb 2 så att ni har en chans att gå tillbaka och kolla vad ni ska ha sett och det kanske blir lite extra förklaringar och informationer också. Så jag hade då tänkt under labb 2 att vi ska titta lite på de parallella portarna, de här General Purpose Input Output pinnar på en mikrokontroller som helt enkelt heter pinnar när vi pratar om Arduino. Och där har vi funktioner som Digital Write, Digital Read och vi ska titta lite på det. Så till det så har vi ett förslag här att vi ansluter den här blåa modulen som vi ser också här på kopplingsplattan redan till pinnarna som heter B0 till B7 på Arduino. Låt oss titta på hur det ser ut på Arduino i lite närbild här. Så vi har PB0, PB1, PB2, PB3, PB4, PB5, PB6, PB7. Alla dessa här är enskilda bitar i ett 8-bitarstal som då heter port B på i själva mikrokontrollen. Tittar vi på Arduino så kallar Arduino dessa här för pin 17, pin 15, pin 16, 14, 8, 9, 10 och 11. Ja, fråga inte. Låt oss titta på hur vi gör och hur vi ansluter den här modulen och vad det här lilla blåa kortet är för någonting. Så till det så svänger jag över här. Så det här blåa kortet har faktiskt 8 stycken lysdioder på sig. Och anslutningar här nere som kallas D1, D2 till D8. Och en anslutning här till vänster som heter COM. Och sen sitter det också de här svarta blocken. Två svarta block med 8 anslutningar var. Svårt att se. Men det vi har här är alltså 8 stycken lysdioder som är kopplade så här. Fem, sex, sju, åtta. Det här är våra anslutningar D1, D2, D3, D4, D5, D6, D7 och D8. Och sen i de här svarta små fyrkanter så sitter det faktiskt 4 motstånd i varje som är vår förmotstånd till våra lysdioder som begränsar strömmen genom lysdioderna så att de inte går sönder. Och på andra sidan så är alla dessa 8 anslutningar fört ihop till din anslutning som heter COM. Så det här döljer sig på det här lilla kortet. Just nu vet jag inte vad det är för värde på de här motstånden, men de är avsedda för just driva de här lysdioderna med lagom mycket ström till vår mikrokontroller. Och så ska vi koppla upp dem. Jag har lagt fram här 8 stycken gula och en grön, lite längre grön kabel. Och då tar jag en gul kabel här från den anslutning som heter D1 till anslutning här som heter B0. Och så gör jag så att jag tar D2 till B1 och så vidare. 8 kablar totalt. Så. Så och en till. Så, vad gör jag nu med den gröna kabeln? Jo, om vi vill att någon av de här lysdioderna ska lysa så måste vi ju ha en ström
som går åt det här hållet genom den här lysdioden. Och det betyder vi har vår positiv sida här, vår logiska ettor kan tända en lampa, men det betyder att vi måste ansluta den andra sidan till ground eller 0 volt. Så dit vår common går. Det finns samma moduler att köpa också där alla de här lysdioderna sitter åt andra hållet. Och då ansluter man common till en positiv spänning och det är nollor som kommer att tända lysdioder. Så vi tittar på våran Arduino och vi ser faktiskt att vi har 0 volt eller ground här, här och här. Det spelar ingen roll vilken jag ansluter mig till, de är ihopkopplade allihopa på själva kretskortet. Men jag tar pin 1 här, den första som finns där uppe. Så då tar jag den här kabeln. Från den första pinnen till vår common pin där. Och vi ser att jag uppenbarligen redan har någon form av kod i själva chippet för det lyser redan här. Om jag täcker för här lite grann så syns det bättre. Det är några lysdioder som redan lyser. Så låt oss då istället nu skriva ny kod till det här så att vi kan leka med och se vad som händer. Till det så tar vi fram Plattform.io i Visual Studio Code och jag skapar ett nytt projekt. Jag kallar projekt STM121 Lab 2 och selecter bort. Många finns, men om jag går och söker efter Promicro så är det inte så många kvar och det är 3,3 volt 8 MHz versionen som är kompatibel med våran Arduino här. Så jag säger finish och så väntar vi en kort stund och allt. Do you trust the authors of the files in this folder? Yes, eftersom det kommer vara jag som skriver koden och jag har nog lite betonande för mig själv. Så, det öppnar automatiskt Plattform.io in i här. Där behöver vi inte ändra någonting, men vi vill gå in i vår main.cpp. Som sagt, om man programmerar i Arduino själv så ser filen exakt likadant ut. Men filerna har en ändring på .ino. Och den första raden, include arduino.h, finns inte med. Men resten är samma. Så vi tar bort först det här och jag vill ha mina öppnande parenteser på första kolumnen och vi tar det här också bort, den här kommentaren. Så, och det vi vill göra nu är, låt oss börja med återigen att bara låta den första lysdioden här blinka. Den är ansluten till B0 och det är Arduino pin 17. Så det vi måste göra i så fall är att vi sätter pin mode 17, output och vi sätter i vår loop en digital write 17,1 för att tända lysdioden. Vi väntar några millisekunder, unsigned långt millisekunder, så vi kan vänta ganska länge, men 500 millisekunder tycker jag är lagom. Och så kopierar vi det hela en gång till. Vi sätter pinnen till 0 och så stänger vi av pinnen. Och så lämnar vi loopen och så återvänder vi till början av loopen och går igenom hela koden en gång till. Vi försöker ladda upp koden. Får se hur det går. Så först kompileras koden och sen laddas koden upp till vår Arduino och den första lysdioden här blinkar i sekundtakt 500 millisekunder eller en halv sekund av, en halv sekund på. Det är faktiskt alltid en bra
och snabb test. Om ni tvekar att ni kompilerar rätt kod eller att allt annat funkar som det ska, så kan ni alltid gå tillbaka till en sån här enkel blinkkod och ska då se att det blinkar i verkligheten på mikrokontrollen också. Då vet ni att kompileringen funkade och själva programmeringen av mikrokontrollen funkade, alltså att vi fick vår kod in i chippet här och sen funkar exekveringen av koden också. Så om vi nu skulle göra samma sak för de övriga 7 pinnar, så måste vi i Arduino-språk definiera alla de här pinnarna som utgångar. Så 15, 16, 14, 8, 9, 10 och 11. Och det är ju en hel mängd att göra och skriva. Men som jag nämnde i föreläsningen, så är det faktiskt så att vi kan gå ner till den tillbakaliggande funktionaliteten i vår mikrokontroller också och prata med alla de här 8 pinnarna åt gången. Där B0 är den lägst signifikanta biten i ett binärtal och B7 är den mest signifikanta biten. Och för att göra det så finns det kommandon, eller ja, det är inget kommando, vi faktiskt sätter en variabel som är fördefinierad till ett visst värde. I det här fallet skulle det vara variabeln DDRB. Där DDRB står för Data Direction Register, alltså datariktningsregister för port B. Och vi kan sätta den direkt till ett binärtal, eftersom vår kompilator kan tolka det, och jag vill ha alla utgångar, alla pinnar som utgångar. Så alla 8 pinnar som utgång, då skriver jag in 8 stycken ettor här. Det här motsvarar B7-biten och det här B0-biten. Och i våran loop, istället för att säga digital write till den här pinnen, eller till pin 17, för att åstadkomma exakt samma sak som vi gjorde nyss, så skriver jag port B ska vara 0B1234567, 0 och en etta för att slå på lysdioden, och port B lika med 0B1234567800 för att slå av. Självklart så skulle jag precis kunna skriva också 0 lika med 0 i decimalformat, eller jag kan också skriva det i hexadecimalt som 0x00. Kommer se om det finns några tillämpningar där hexadecimalt kan vara att föredra här också. Så, och vi kompilerar koden, och ja, det problemet med den här koden nu är, om vi lyckas så skulle vi inte se någon skillnad alls mot vad vi har här. Så det jag gör istället är att jag tänder inte den första från vänster, vill tända den andra från vänster. Och i mitt binärtal här så skulle det alltså vara den andra biten från höger. Är det förvirrande, så kan vi vrida på det hela. Då stämmer ordningen på vår lysdiode här med bitarna i talet här. Så vi kompilerar och laddar upp koden. Och vi ser faktiskt att den andra lysdioden lyser nu. Märkte ni någonting? Under en väldigt kort stund i början så lyste även den där lysdioden. Jag trycker på reset här. Där. Och det måste vara någonting som Arduino gör. Så av någon anledning så är det någon bit i Arduino-koden som faktiskt sätter en logisk etta
i den här biten eller på pin 17 i början. Och jag har ingen aning varifrån det kommer faktiskt. Så ja, så här kan det se ut, men vi kan göra andra saker också. Vi har pratat om binärtal tidigare och vi kan faktiskt skriva vilket tal som helst här och titta på hur ett sånt tal ser ut i binärformat. Så vi skriver till exempel, vad ska jag ta, 120. Decimalt 120 lägger vi ut på den här porten och då ser vi att det är fyra ettor som lyser här. Den översta biten är inte på, sen är det fyra som är på och sen är det tre som inte är på. Stämmer det med talet 120? Låt oss titta vad det är. Så våra bitar, se hur mycket plats jag har här, så ungefär. Våra åtta bitar har ju värden 128, 64, 32, 16, 8, 4, 2 och 1. Och om vi nu har ett tal där vi har 0, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 0, så betyder det att det här motsvarar 64 plus 32 plus 16 plus 8. 32 plus 8 är 40. 56 plus 64 är faktiskt 120. Så här ser våra tal, våra decimaltal ut inuti vår mikrokontroller. Det är ett och nollor på vissa positioner. Vi kan göra en annan sak. Vi kan faktiskt låta våran mikrokontroller räkna. Så jag definierar en variabel, en unsigned integer 8 bit i. Och så sätter jag det i en for loop. For i lika med 0 i mindre 255 i plus plus. Öppnande och stängande parentes. Och här vill jag nu ha port b lika med i. Så jag tar den här variabeln i och jag sätter ut den på våra pinnar här. Men samtidigt befinner mig i en for loop där jag räknar upp det där. Nu skulle det gå mycket för fort så jag sätter in våran delay här, men det här borde vara för långsamt. Så låt oss se vad som händer om jag sätter en delay med 50 millisekunder hit. Och kör genom den här loopen. Så vi trycker på compile-knappen. Och vi tittar vad som händer här. Och där ser vi hur bitarna verkar skiftas in från höger sidan här. Men det som faktiskt händer är att den räknar. Så den här lysdioden blinkar snabbast. Den här blinkar hälften så ofta, en fjärdedel så ofta, en åttondel så ofta. Hälften av föregående, hälften av föregående, hälften av föregående, hälften av föregående. Och den sista blinkar en gång för varje 128 gånger. Den här lysdioden slår på och av. Och så kan man göra alla möjliga andra saker. Vi har alltså full kontroll över de här pinnarna. Vi kan sätta ut vilken kombination av ett och nolla som vi vill på de här pinnarna. Så. Det var första experimentet.